Sätt dig eller lägg dig ner bekvämt. Se till att du får vara ensam en liten stund medan du lyssnar på den här hypnosen. Du kan sitta eller ligga ner hur du vill. Det spelar ingen roll. Huvudsaken är att du känner dig bekväm. Så förbered dig på att slappna av djupt. Se till att du har kontakt med kroppen och du kan göra det genom att bara känna kroppens tyngd mot underlaget. Se om du kan förflytta din uppmärksamhet till det området där kroppen möter underlaget. Känn tyngden från kroppen. Och samtidigt som du gör det så ser du samtidigt till att du andas djupt och lugnt. Så samtidigt som du är i kontakt med tyngden ifrån kroppen så känner du också din andning. Och känner vad den gör med kroppen. Vilka delar av kroppen som rör sig när du andas. Och om du inte redan har gjort det, så slut ögonen och bara lägg märke till vad dina ögon kan uppfatta bakom dina slutna ögonlock. Lägg märke till om det är helt svart eller om du kan ana något ljus från rummet som skiner igenom ögonlocken. Som kanske ger en viss färg. Jag vet inte. Men faktum är att ditt syncentra fortsätter att vara aktivt. Även fast dina ögonlock är stängda. Förflytta uppmärksamheten till din hörsel. Lägg märke till vad du kan höra. Kan du höra dina egna andetag? Kan du höra något sus ifrån rummet eller några andra ljud som finns runt omkring dig? Bara lägg märke till vad det är du hör. Och i tanken så kan du räkna hur många olika ljud det är som du hör just nu. Ibland kommer man på efter ett tag att det finns fler ljud än man har räknat till. Ibland kan du lägga märke till olika kvaliteter i samma ljud. Ett sus kanske ökar och minskar i styrka eller kommer i vågor eller har någon viss puls eller rytm. En viss ton. En förändring i ton. Bara utforska det du kan höra. Och förflytta nu uppmärksamheten till ditt ansikte. Känn ansiktet. Se till att pannan och ögonbrynen
är avslappnade. Låt pannan få bli alldeles slät. Se till att ögonlocken är avslappnade. Så att ögonlocken är så avslappnade så att de inte fungerar. Och du kan testa också hur avslappnade de är. Genom att bara försöka och testa dem. Och när du slappnar av så mycket så att du inte kan öppna ögonlocken, då kan du gå vidare och slappna av ännu mer. Och det spelar ingen roll vad det är du upplever. Eftersom att vad som än händer så är det helt i sin ordning. Det är nämligen så att människor upplever olika saker hela tiden. Och i hypnos så är allting bara ett enda. Spelar ingen roll. Känn käkmusklerna, eller rättare sagt, släpp alla spänningar i käken. Låt det få bli ett mellanrum mellan tänderna. Och om munnen vill gapa, så låt den göra det. Om en liten stund så ska jag be att du tar 3 stycken djupa andetag. Och att när du har fyllt lungorna så håller du andan i några sekunder. Och sen andas ut. Och samtidigt som du andas ut så tänker du ordet lugn. Som om du sa ordet med din tanke eller din inre röst. Och när du säger det här ordet lugn med din tanke eller din inre röst, så dra ut på ordet så att det blir lugn. Ett utdraget, långt, lugn. Så vi gör det nu. Ta ett djupt andetag, andas in. Håll andan och andas ut. Andas in. Håll andan och andas ut. Andas in. Håll andan och andas ut. Och när kroppen går tillbaka till normal andning så lägger du märke till att kroppen känns skönare och skönare. En av de saker där man har kunnat bekräfta när man forskar på hypnos är att hypnos frisätter någonting som heter GABA. Och GABA, det är kroppens egna lugnande medel. Så ju djupare du går, desto skönare blir det. Ju djupare du går, desto varmare, skönare, lättare, tyngre känns kroppen. På ett behagligt sätt. Som också ger dig en trygghet. En känsla av att kunna gå precis så djupt som ditt undermedvetna anser vara lämpligt för dig just nu.
Ditt undermedvetna sinne tar hand om dig. Ditt undermedvetna sinne sköter ju alla automatiska processer i kroppen. Och du kan lita på att andningen och hjärtslagen och immunförsvaret och alla de här funktionerna, de sköter sig alldeles utmärkt på egen hand. Och du känner instinktivt att det är sant. Och därför så kan du låta kroppen få bli behagligt ointressant. Så där som när man lägger ifrån sig någonting för att man ska ha det sedan. Man kanske parkerar en bil eller en cykel, eller man lägger fjärrkontrollen på TV-bordet. Och den betyder fortfarande lika mycket och är lika viktig. Det är bara det att just nu så behövs bara ditt sinne. Och därför så kan du gå bakåt, inåt, djupare och djupare. Och du kan börja känna en skillnad. En skillnad ifrån vanlig avslappning. Det är nu som det börjar märkas för dig att det här är någonting annat än en vanlig guidad meditation. För just nu så är ditt undermedvetna sinne helt fokuserat på min röst. Och det innebär att oavsett vad du tänker på med ditt medvetna sinne, så hör dina öron min röst. Och det innebär att det undermedvetna hör min röst. Och det är ju så att ditt undermedvetna kan utföra alla uppgifter, alla instruktioner som jag ger, även om du tänker på någonting annat. Det kan vara så att jag ber dig tänka på någonting, minnas någonting, och med ditt medvetna sinne så är allting som vanligt. Men i ditt undermedvetna sinne så har det här hänt. Ditt undermedvetna har utfört de förslagen, de instruktionerna som jag ger, utan att du behöver vara närvarande eller följa med ditt medvetna. Och det är klart att det medvetna kan ju få följa med och utföra de här förslagen och instruktionerna samtidigt som det undermedvetna gör det automatiskt. Och det brukar vara mest för att ha någonting att göra, ha någonting att tänka på. Men det kanske glädjer dig att veta att oavsett vad du tänker, känner eller gör, så är det omöjligt att förstöra eller förminska effekten av hypnosen. Och det här går att demonstrera genom att be ditt undermedvetna sinne att göra någonting. Och just nu så vill jag be ditt undermedvetna sinne att föra din uppmärksamhet tillbaka till din panna. Och känna hur det känns i pannan. Och det spelar ingen roll vad du gör, så förs din uppmärksamhet helt eller delvis till pannan. Och det kan vara svårt att veta om det är det undermedvetna som gör det här, eller om du gör det med flit. Jag kan be ditt undermedvetna att föra din uppmärksamhet till din högra hand och bara känna hur du har det i fingrarna. Och de här två känslorna, den ena att det är ditt undermedvetna som förflyttar din uppmärksamhet, och den andra att du gör det med ditt medvetna sinne, de två känslorna, de
glider in och över i varandra så att det ena lika gärna kan vara, kännas som det andra. För det är ingen som kräver någonting av dig. Ingen som förväntar sig någonting annat än att du ska låta dina öron höra min röst. Och du flyttar tillbaka fokus på kroppen igen. Och du kan känna och lägga märke till att kroppen börjar slappna av mer och mer av sig själv. Och då kan den här känslan komma. Är det jag eller är det undermedvetna? Och då varje gång den tanken kommer, om den kommer överhuvudtaget, så minns du att hypnos är ett enda stort, spelar ingen roll. Och att den ena känslan kan glida över och in i den andra, så att det ena kan verka kännas som vara det andra. Och du kan förstås alltid avbryta om du skulle vilja det. Men nu är du här och det spelar ingen roll om du föredrar att se ditt undermedvetna som ett nedsläckt tivoli i natten eller som en passage i en gammal stad, en bladlös kniv utan skaft. Botten av ett bottenlöst hål eller ett djuriskt primalt skrik som ekar, och på den ekan seglar du in i en undervattensgrotta långt ner under vattenytan där en vind blåser upp damm i seglen. Och det spelar ingen roll hur du gör egentligen. Det spelar ingen roll hur du förstår eller lyssnar på det jag säger. Till saken hör att du slappnar av mer och mer och ditt undermedvetna för dig djupare in i transen. Och det spelar ingen roll hur mycket det är du har glömt bort att komma ihåg, för du är i precis rätt ålder för att vara i en annan ålder. Och det spelar ingen roll vad du tar med dig in i den här sessionen, eftersom att ditt undermedvetna vet precis vad det är som försiggår. Och det kan vara så att du kanske inte tror att du vet vad du ska göra eller hur du ska göra. Men ditt undermedvetna vet det. Och det har det alltid gjort sedan urminnes tider. Hela vägen tillbaka till den tiden då vi fortfarande använde häst och vagn. Och där en man kör den här häst och vagnen just nu i din fantasi. Och det spelar ingen roll egentligen hur mycket som sägs av mig som går förbi. För när du inser att du kan bara lyssna och märka att kroppen och sinnet lugnar ner sig allt eftersom, så blir det också tydligt för dig att vad du än gör så kan du alltid hitta den blå flamman inom dig, den här lugnande kraften, det här minnet av det här tillståndet, ditt inre trygga rum där ingen annan kan komma in om inte du vill det, där du bestämmer exakt vad eller vem som får komma in. Och det rör alla känslor. Och om en liten stund nu så kommer jag att prata om 10 siffror. Jag kommer prata om siffran 10, 9, 8 och 7.
Och när jag pratar om de här siffrorna så märker kroppen det. 6, 5 och bara fördjupar. 4, 3, ännu mer. 2, 1 och 0 kommer jag också prata om. Och för varje siffra jag pratar om, desto djupare för ditt undermedvetna sinne dig. 10, 9, kroppen blir lätt och tung samtidigt. 8, 7, ju djupare du går desto skönare blir det. 6, 5, 4, 3, mycket avslappnad. 2, 1 och 0. Det spelar ingen roll. Bra jobbat. Nu vill jag att du föreställer dig att du ser dig själv utifrån som på film. Du kan se din kropp. Du kan se alla, och du kan se alla tunga känslor som finns hos dig. Alla problem, alla saker som du har lidit utav tidigare. Alla saker som du medvetet eller omedvetet gör den här hypnosessionen för att arbeta med. Du kan se alla de sakerna i din kropp på olika ställen som färger, mörka färger. Och det spelar ingen roll vad det är för färger. Och det spelar ingen roll om det här kommer till dig som en bild eller en känsla. Men du kan se att på olika ställen i kroppen sitter det olika såna här mörkare färger. Och det kan vara så att du inte riktigt vet exakt vad alla de här sakerna symboliserar eller vad det är. Men som jag sa tidigare så vet ditt undermedvetna precis vad det här är. Och just nu så lägg bara märke till och se på alla ställen i kroppen där det finns såna här färger. Så bara upplev det. Föreställ dig det på ditt sätt. Och nu ska jag be ditt undermedvetna sinne och ge dig en färg. Och det kan vara vilken färg som helst. Och det kan vara en färg som kanske är flera färger. Eller som skiftar ständigt. Det spelar ingen roll. Ditt undermedvetna kommer ge dig en eller flera färger. Och de här färgerna är raka motsatsen till de färgerna som finns i din kropp. Och du känner dig trygg med att de här färgerna som är motsatsen till de som finns i din kropp, att det handlar om en kärleksfull transformation snarare än en våldsam separation. För ditt undermedvetna vet att du innerst inne älskar alla delar av dig själv och förstår att de delarna av dig som tidigare har gett dig negativa konsekvenser, de sakerna var också bara där för att skydda dig. Och det kan vara svårt att se hur. Men ditt undermedvetna kommer hjälpa dig att successivt se en logik i alla sätt som
din hjärna, ditt psyke, ditt nervsystem har påverkat dig. För det är nämligen så att hur märkligt det än må se ut, så är alla våra symptom ett försök till läkning, lindring eller lösning. Och anledningen till att det kan uppstå negativa konsekvenser ibland är för att vår hjärna är väldigt gammal. Och i svåra situationer så är det primitiva delar av hjärnan som aktiveras. Och lösningarna är fortfarande anpassade för en värld som såg väldigt annorlunda ut. Så de här färgerna som ditt undermedvetna ger dig, som är motsatsen till de färgerna, de här mörka färgerna som redan finns i din kropp. De färgerna är en älskande och accepterande partner till den motsatta färgen som redan finns i din kropp. Och vi upplever vårt inre på olika sätt. Och när jag beskriver någonting i bilder, så kan det vara så att för dig så är det mera känslor eller aning eller tankar. Det spelar ingen roll. Men just nu så svävar de här färgerna in i din kropp som små ljusbollar med den här färgen. Och lägger sig alldeles in till de här färgerna som redan fanns där, de här mörka färgerna. Och du föreställer dig det här på ditt sätt. Och du kan börja känna i kroppen att det är någonting som händer. Och jag vet inte exakt vad det är du känner, om det är en värme, en kyla, en pirrning, ett tryck. Det kan vara väldigt individuellt. Men du känner i kroppen, i bröstkorgen, på alla de här områdena som du såg de här färgerna. Och du kan känna någonting i kroppen som bekräftar att någon form av förändring har skett. Och bara fortsätt att andas och känn kroppen. Och efter att vi har avslutat den här hypnosen idag, kommer du märka att du automatiskt förhåller dig till saker och ting på ett annorlunda sätt. På ett sätt som står mer i linje med ditt sanna själv. Och för varje dag och på alla sätt så förändras ditt beteende. Förändras dina reaktioner. Förändras dina tankar helt av sig själv och alltid i riktning mot ditt sanna själv. För jag är övertygad om att du, precis som många andra, är mer än du ger uttryck för. Och faktum är att du är fri att tolka världen på ett sätt som gör dig lycklig. Och du får finnas. Ditt sanna jag får finnas. Och ditt sanna själv vågar se fram mer och mer för varje dag. Vågar se fram från bakom det ytligt passande beteendet
från bakom överanpassning. Och du kan känna en trygghet som växer och växer för varje dag, som tillåter dig att känna att det är helt okej att visa sig sårbar. Det är helt okej att låta människor få se ens svagheter, ens maktlöshet inför vissa saker. Låta omgivningen få se att vi alla behöver hjälp ibland. Och tryggheten gör att du vågar be om hjälp. Och att du vågar säga, både när det är någonting du inte kan och när det är någonting som du kan. Och för varje dag och på alla sätt så spelar det mindre och mindre roll vad omgivningen tänker eller tycker om dig. Och för varje dag och på alla sätt så kapitulerar du på ett positivt sätt inför möjligheten att det alltid kommer finnas någon som du inte kommer överens med. Och att det alltid kommer finnas någon som du kommer väldigt bra överens med. Och att det alltid kommer finnas någon som pratar skit om dig. Och att det alltid kommer finnas någon som pratar väldigt gott om dig. Och när du går mer och mer mot ditt sanna jag, så kan det, precis som du kanske minns ifrån din barndom, när du gick i skolan och det var någon som plötsligt dök upp med glasögon på sig. Eller att du har sett någon som brukar ha glasögon som börjar med linser. Ja, då vet du att det kan kännas lite märkligt. Men förr eller senare så blir man van. Och då kan det vara så att när den här människan som har börjat med linser plötsligt dyker upp med glasögon igen, ja, då känns det lika konstigt. Och för många människor så kommer det vara precis på det sättet, att det bara är en liten förvåning, någonting nytt att förhålla sig till. Men det kan också finnas de som har svårt att acceptera ditt sanna själv. Och det finns många olika anledningar till varför det kan bli så. Det kan vara så att de här människorna är van och kanske drar någon nytta utav att du är på ett visst sätt. Det kan vara så att de här människorna bär på en osäkerhet som gör att din förändring blir en alltför stor maktlöshet för dem. Och faktum är att de här människorna kan finnas inom den egna familjen. Och därför så kommer det undermedvetna också hjälpa dig att göra den här processen på ett sätt som innebär minsta möjliga smärta för dig. Och de suggestioner som jag har gett nu angående det här, de tar ditt undermedvetna och anpassar till din situation. Och det innebär att du känner dig trygg med att de här suggestionerna endast kommer att påverka dig positivt på ett sätt som passar för dig, din personlighet och din livsstil. Du känner dig trygg med att det undermedvetna rensar bort det som kan vara ett hinder för dig, förstärker det som du redan har, som jag har pratat om, och lägger till det
som du behöver för din fortsatta utveckling. Så återigen, bara lita på att ditt undermedvetna tar hand om dig. Och lita på att den förändring som behöver ske, den kommer att ske successivt för varje dag och på alla sätt. Om en liten stund så kommer jag räkna från 1 till 10. På 10 är du helt tillbaka, fullt redo att ta itu med vad du än behöver ta itu med. Om du vill kan du bestämma dig för att du vill låta den här hypnosen övergå i sömn. Och gör du det, då förblir du opåverkad av den här uppräkningen. Men annars så kommer du tillbaka helt och hållet till fullt medvetande. 1 2 3 4 5, halvvägs tillbaka. 6, rör på fingrar och tår. 7, 8, ta ett djupt andetag. 9 och 10. Jättebra. Det var allt för den här gången. Hej då.